Igår fattade politikerna i Kiruna det historiska beslutet om var stans nya centrum ska flytta. Nämligen 3 kilometer bort mellan Jägarskolan och Tuolavaara. Och reaktionerna från Kirunaborna var blandade. Ja, jag tycker att det är okej. Okay. Alltså, man måste ju ta ett beslut och oavsett vad man tar så kommer det finnas olika särintressen och önskemål. Men jag tycker det är okej. Okay. Bara att man gör det ordentligt och att man utgår från vad familjerna i Kiruna vill ha. Alltså man satsar på barn och ungdom. För min del, vi har hus i Tuolavaara så det känns ju helt okej om det ska bli så. Men det har ju sagt så, det var väl 2 år sedan som sa det senast att det stod i tidningen att det skulle bli mot Tuolavaara och sen har det ändrats igen så jag vet inte. Jag tror inte på någonting förrän man ser det på, man vet att det börjar hända någonting någonstans. I och med flytten så kan det bli så att bland annat stadshuset är en byggnad man får offra som man inte kan ta med sig. Hur känns det att förlora en sån pass liksom, symbol för staden? Ja, det är ju inget vidare men... Enligt vad jag har läst i tidningarna ska det finnas fullständiga ritningar så man får väl bygga upp något liknande och flytta över det som är symboler och bra. Ja, det är klart. Så är det väl när man flyttar att allting kan ju inte följa med. Men hoppas att man kan välja ut dem som Kirunaborna tycker om och att de får en chans att följa med och stå på några bra ställen. Och efter beslutet om var nya centrum i Kiruna ska ligga så återstår det att bestämma vilka byggnader som ska få följa med. En av dem som kan komma att offras det är Kirunas stolthet, stadshuset. Här inne har svensk historia skrivits bland annat under gruvstrejken 1969 då stormöten förändrade arbetsvillkoren för gruvarbetarna i Sverige för all framtid. Men det är också en byggnad som troligtvis kommer att offras när nu gruvan i stan ska fortsätta leva. Vi då har valt det här, gjort det här urvalet av 19 byggnader så har vi då gjort det inte på grund av ekonomiska skäl först och främst utan titta på vilka tekniska möjligheter har man att flytta via gård överhuvudtaget. Så det är den typen av avvägningar som ska göras. I de här byggnaderna som du nämner så kommer stadshuset att ha gjort en bedömning att den måste rivas och vi ska ersätta med ett nytt stadshus. Men det oroar bland annat Riksantikvarien som menar att Kiruna kommer att behöva sin historia även efter att malmen tagit slut. Stadshuset är ju en symbolfråga och det är ju ett fantastiskt uppmärksammat hus så att det finns ju många sätt att klara det här. Man behöver ju ha ett minne med sig för att vara en hel människa, att det ska vara en god livsmiljö att bo i, spännande miljöer, så måste ju många lager i ett samhälle vara synliga. I slutet av 2003 slog LKAB larm om att markdeformationerna gick i snabbare takt än man tidigare trott. Stadens centrum stod inte längre säkert. Rasrisken började bli för stor. 2007 beslutade kommunfullmäktige att Kiruna centrum helt enkelt skulle flyttas. Hela det markerade området ska vara tömt inom 25 år. Själva stadshuset ligger på mark som behöver avvecklas snabbt redan om några år. Kiruna har 18 000 invånare. LKAB sysselsätter drygt 4 000 personer. Bolaget kommer att bekosta en stor del av stadsomvandlingen. Och pengar finns. Bara under det andra kvartalet i år gjorde LKAB en vinst på nästan 2,9 miljarder kronor efter skatt.